I köket har hon dukat med lunch till oss båda. Hon har skurit köttfärslimpa i centimeter tjocka skivor och lagt två kokta potatisar in till. Och jag berättar att jag inte kan, för jag kräks hela tiden. Men sakta matar hon mig med lite, lite i taget. Och så berättar hon för mig att hon känner en sån fantastisk person. En kvinna som är den allra ljuvligaste mamma till sina barn och den allra bästa vännen till sina vänner. Jag bestämde mig väldigt målmedvetet för att jobba med boken. Både på bloggar. Jag driver ju 5 olika bloggar och var verkligen noga med att nischa dem. Och på Twitter och på Facebook. Och då är det enkla saker som att föra en dialog med människor som har bloggar och som jag alltid har gjort och som är en målgrupp. Jag tror att mycket av bokens målgrupp finns på nätet faktiskt. Så ja, det var väldigt medvetet och är fortfarande.